Nu står vi inför årets viktigaste fullmäktigemöte där vi ska anta verksamhetsplanen för 2020. Och på fullmäktige kommer vi även besluta om bygglovstaxa, avfallstaxa och vatten- och avloppstaxa. Ni är hjärtligt välkomna att vara med på plats. Och kan ni inte komma till kommunfullmäktige så kan ni se på webb-tv istället.